Det här är fan en av de bästa jag vet alltså. Lyssna nu då. Vet ni varför norrmännen tar med sig en bildörr ut i öknen? Nej. Jo. Ja, berätta då. Det var för att du ska skruva ner rutan om det blir varmt. Vad fan har du hört den här sören? Ja. Men fy fan vad tråkigt.